Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa asbilliga, och då menar jag asbilliga penslar ifrån Lidl. Någonting som ni har bett om så länge sedan jag la upp den här bilden på Instagram. Då var det bara så här, jag var och handlade på Lidl, mat alltså. Och då var det, såg jag dem, jag la ut en bild och bara, kolla vad fint, här kan ni checka ut. Och ni gick bananas på min Instagram. Så jag bestämde mig för att köpa en av alla penslarna som fanns, inklusive deras lilla makeup sponge. Jag ska alldeles strax visa er dem allihopa. Men först vill jag bara ursäkta för det första att jag inte har några naglar här. För er som följer mig på Instagram, jag vet inte exakt när den här videon kommer upp heller, men för er som följer mig på Instagram vet att jag har varit ganska sjuk och legat nere ganska mycket. Och på grund av det och lite andra grejer så missade jag min nageltid. Och jag ramlade i mitten av den här månaden, alltså, eller i mitten av de här sätten med naglar. Och de här skadades mest för att jag ramlade på den sidan. Så jag bestämde mig för att plocka av dem själv så att jag inte skulle skada min naturliga nagel, så att vi sen inte kan bygga vidare på dem. Så därför ser jag lite tom ut på den handen. Jag hoppas inte ni blir kränkt över det. Men jag ska fixa mina naglar, jag tror imorgon när jag spelar in det här. Men nu kommer jag spela in några videor med de här naglarna för att jag måste spela in när det är söndag. Så, vi kör igång i alla fall. Vi var så många som ville se de här, och de här penslarna kostar alltså 19,90 eller 29,90. Det är alltså 20 och 30 spänn, helt galet. De penslarna som har en liten etta så här, alltså de mindre, de kostar 19,90, till exempel svampen. Och de större penslarna, som till exempel den här, kostade 29,90. Men jag börjar här, jag ska visa er dem. Det första är, märket är för övrigt Mio Mare, som jag tror är Lidls egna märke. Det är i alla fall Mio Mare Double Ended Eyeshadow Brush och Applicator. Jag kommer inte göra någon ögonskugga i den här videon, och det är för att jag har inte tillräckligt med borstar, vilket ni snart kommer få se. Men jag kommer testa så mycket jag kan ändå. Det är mest ansiktsborstarna som är viktiga, för det finns liksom inga blending brushes. Så första penseln då, det är alltså en dubbelsida. Jävlar vad snygg kvalitet det känns på den här. Jag tror de skulle kännas jätteplastiga. Det är två stycken platta. Jag kan tänka mig att den här skulle funka helt fantastiskt som ett cut crease pensel. Det får jag återkomma om, för det här tror jag är en av dem som jag tyvärr inte kommer testa idag. För det här är den enda, förutom en ögonbrynspensel, som är till ögonen, tror jag i alla fall. Men den hade varit sjukt bra, alltså kvaliteten känns fantastisk. Vi kan känna lite på den här svampen också. Jag ska gå och blöta den givetvis innan vi kommer till foundation. Oj, oj, oj. Den här känns hård. Den här tror jag inte jag kommer tycka om, men jag ska blöta den i alla fall. En del svampar är väldigt hårda från början och blir mjukare, eller mycket mjukare när de blir blöta. Men den har jag inga så mycket förhoppningar om då. Här är en nummer två pensel då. Det här är foundation brush, och det är en sån här paddle. Alltså en platt liksom, paddle brush. Och en liten på sidan. Som jag tror att jag tycker mer om än vad jag tror. Alltså, jag har märkt det på jobbet. Ni vet att jag jobbar i en sminkbutik, och jag sminkar folk varje dag, alla dagar i veckan, hur mycket som helst. Att jag dras väldigt mycket till de här när jag sminkar andra människor, men inte alls när jag sminkar mig själv. Nu ska vi se här. Men hallå. Inte alls när jag sminkar mig själv, men jag tror att jag skulle gilla de här. Tyvärr inte min kar hemma nu och kan städa undan efter mig. Alltså den här känns också fantastisk. Den här var lite kort. Alltså den där ligger nästan emot, men den känns fantastisk. Kvaliteten känns också. De är väldigt lätta, men det känns inte, de känns inte plastiga på något vis. Så där har vi alltså en platt, en concealer ände och en foundation ände. Sedan har vi då Duo Eyeshadow Brush, och jag tror att det är den här som är tänkt till, jag tänkte till ögonbryn. Men jag köpte som sagt allihopa bara att vi skulle testa dem, se hur de känns, vad man kan använda dem till och så vidare. Det är ju någonting som ni frågar mycket. När ni ser den här videon så har det förhoppningsvis redan kommit upp en favoritvideo, borstar, eller favoritborstarvideo på min kanal. Så då vet ni vad jag tycker om saker, men vi ska se här. Okej. Den här sidan hade jag inte sett innan. Här på den här sidan så är det en sån här liten svampapplikator. Det är inte så att det inte finns ett användningsområde på den. Men med den här snedskurna då, som jag hade tänkt att vi skulle använda till brynen, som för övrigt känns väldigt bra, något tjock kanske, så hade jag gärna velat se en spoolie som man kunde borsta med. Men så ser den ut, känns också kanon. Sedan är det vad de kallar en blush brush, och det är väl vad jag kommer använda till idag. Det och solskydda kanske. Gud, jävla paketerad, det känns också bra. Så jävla mjuk. Känns fantastiskt bra. Väldigt fluffig, väldigt mjuk. Vi får se. Sedan är det en flat top
foundation brush. Och den här är jag skeptisk till. Nu har jag 3 stycken saker till foundation och concealer. Men vi får, det löser sig. Men, ja, för att jag trodde att den skulle vara väldigt, väldigt mjuk. Och det är den också. Alltså den har inte, den är inte så tätpackad. Så att den blir väldigt, alltså... Ja, jag vet inte, vi får se, vi får testa den, definitivt. Och sista penseln som de hade är alltså powder brush. Och det är precis som den snedskurna penseln. Precis som den snedskurna penseln, så är den fluffig och så, men inte speciellt stor. Jag hade nog hoppats att den här puderpenseln var lite större, men jag tror att de här blir väldigt bra till både bronzer och rouge. Vi får se. När jag köper nya penslar så brukar jag alltid tvätta dem. Men eftersom jag ville ha första intrycket här och jag vill inte vänta 24 timmar innan jag kan använda dem då, så att de är torra liksom. Det tar väl typ ett dygn eller en natt i alla fall. Så tänkte jag, fuck it. Men vanligtvis rekommenderar jag alltid att tvätta, för du vet alla grejer ifrån ja men du vet, kemikalier och sånt där. Så det här är alltså det vi har att leka med. Jag ska gå och börja och tvätta svampen. Så här ser den alltså ut om vi jämför med min näsa. Så är den så här stor, så har ni någon typ av referensbild. Och så får vi se hur den känns alldeles strax. Okej, jag blötter nu. Om jag jämför med min näsa igen då, så har den ju växt lite grann. Men den är fortfarande stenhård. Så den här kan jag säga på en gång, 20 kronor eller inte, den här kan ni skippa. Då är det bättre att satsa på typ 65 spänn och ni får en jättebra ifrån Kicks Beauty. Men den här kommer vi inte ens använda. Alltså jag, nej men alltså det finns ingen anledning. När jag har 2 andra roliga alternativ att testa till foundation och concealer, så tänker jag att vi kommer inte ens använda den här. Jag lägger den här bredvid mig ifall att vi får för oss att använda den, men jag tror vi kommer fokusera på den andra, helt enkelt. Så den enda penseln som jag tror att jag inte kommer använda idag, oop! Alltså det här med att tappa saker, hörni. När ska jag sluta göra det? Jag är ju så fumlig. Den enda som jag inte kommer använda idag då, men som jag faktiskt är väldigt, väldigt taggad på, det är den här. Det jag skulle kunna använda den till är läppstift. Men, alltså jag tror inte att det säger så mycket. Den känns väldigt bra, den är väldigt fin. Så om jag glömmer att prata om den något mer, den här är väldigt, väldigt lovande tycker jag. För typ ett cut crease eller läpppenna som sagt. Eller mindre contour, typ på näsan och så. Kanske vi ska testa lite med det. Vi får se. Men de här ska vi i alla fall fokusera på nu då. 20-30 spänn. Jag kommer använda produkter som är billiga, ja. Eller i alla fall är relativt billiga. Bara för att hålla temat. Och jag kommer också givetvis prata om dem lite grann. Först börjar jag med att prima mitt ansikte. Och det kommer jag göra med NYX Bare With Me Hemp. Och det är mycket för att jag vill ha lite lyster. Och jag vill ha lite fukt till huden. Så den kommer jag bara att applicera med mina fingrar. Så det blir ingenting konstigt. Men Bare With Me Hemp ifrån NYX. Det här är i alla fall en solklar favorit hos mig, det vet ni om ni har hängt med mig på kanalen ett tag, jag tycker den är skitbra. Så det blir fint. Foundationen som jag tänkte att vi skulle använda idag har varit en, ni hör hur inne den är, har varit en favorit hos mig ganska länge. Men det var länge sedan jag använde den nu, och det här är The Ordinary's Serum Foundation. Och det här är deras i färgen 1.1N, och det är alltså Fair Neutral. Så jag tror att den här färgen kommer vara bra på mig nu, lite oklart för jag har inte använt den på en liten svängeluring. Men jag älskar formeln på den här, och den här kan man köpa för typ under 100-lappen. Så himla, himla bra. Så den kommer jag att idag då att applicera med borstarna eftersom vi skippar svampen. Och jag tror att på ena sidan så kör vi den här kabuki-liknande. Och på den andra sidan så kör vi paddle-brushen. Sen kommer jag använda den här kombination tror jag till concealern. Men jag börjar i alla fall med den här sidan då. Och jag sprutar helt enkelt bara ut lite grann. Den här kanske är lite, lite ljus, ser jag nu. Det bästa med den här pumpen är, ser ni det, att jag kan avbryta mitt i. Så att det blir små pumps, ser ni? Att den går avbryta mitt i, det går inte med många kan jag säga. Så jag tar den här nu då, så får vi se. Jag kanske skulle ha en liten, eller en liten spegel. Jag har ju en stående spegel på mig framför mig, alltså som står på sidan typ. Oj. Men det är lättare att hålla igen då, det jag skulle säga. Okej, det jag kan säga först om den här är att den här har det problemet som jag... tror, när många säger att de inte gillar en kabuki eller en foundationborste, då tror jag det är för att de har råkat använda en sån här. Den är lite för mjuk, och det gör att den inte funkar med krämprodukter lika bra. Däremot, den stora fördelen med att den är lite mjuk, eller mjuk är fel, men alltså den är fluffig. När jag använder den, nu ska vi se, jag ska jämföra med någonting. Det här är en av mina favoritfoundationborstar. Ni ser att den här är jättehård, nu är den här skit idag, men ni ser att den är inte så följsam. Men den här kan jag liksom ta några hårstrån i så här, det kan inte jag på den här ens knappt. Utan den här är så himla följsam så. Och det gör att du inte flyttar foundationen lika mycket och lika snabbt. Men det som är bra, det är att det blir ett väldigt, väldigt tunt lager.
alltså den drar ut den så mycket och suger upp produkt som du inte behöver, likt en svamp. Så den här är bra. Den känns fantastisk för att vara en så här billig pensel. Alltså verkligen kvaliteten, men det sa jag direkt. Känns bra. Ramlar ut lite hårstrån den? Nej. Det är ett litet som sitter. Oj, jag kunde dra ut den, men men som sagt, den lägger ju foundationen jättefint. Den här färgen var inte riktigt perfekt på mig, men det blir bra idag. Nej, men jag gillar nog inte den här borsten så mycket just för att den är mjuk, för att jag vill gärna ha lite mer täckning. Den här blir lätt lite småkakig tycker jag. Jag vet inte hur jag ska förklara, men det faktum att den är lite för lätt då gör att den inte flyttar krämprodukter så himla fint. Det man däremot kan göra tror jag är med den här motionen, att man liksom klappar in det. Det tror jag funkar lite bättre med en sån här pensel faktiskt. Jag är absolut inte den som tycker att man måste ha dyra penslar för att få ett bra resultat med smink. Men jag är verkligen den personen som säger att bra verktyg ändrar verkligen saker, hur man applicerar det. Alltså hur fort det går, etc, etc. Någonting annat som jag tänker på den här är att jag tror att den här suger in ganska mycket produkt eftersom den är så mjuk då. Att det blir lite som en beautyblender effekt. Men den har applicerat saker fort, alltså fort, smidigt, snyggt, allt det där. Jag har inte använt en sån här på mig själv på flera år, men jag testade att applicera då med en paddle brush. Någonting annat också som jag som influencer tänker på är att den inte har några nummer och sånt, så jag kan inte referera dem till er vad det är använder, vilket är okej. De har inte heller 100 miljoner penslar, så att det är inte så svårt då. Jag älskar att jag kan göra såna här små fläckar. Nej men alltså jag kan inte referera dem åt er och det stör mig lite grann. Nu hörde ni kanske min lilla hund, han kommer och satt sig bredvid mig. Kom då, kan du vara med i filmen? Vill du ha lite foundation? Är den här, nu är den djurtestad. Jaha, jag öppnade fönstret och nu undrar han vad det är som låter. Det regnar bara ute. Hallå? Hallå? Ska du sitta ner bara? Oj, nu ramlar du ur knät du. Sorry, lätt distraherad matte. Så nu kör vi den här, åh den här är mycket hårdare. Eller, inte hårdare för den är väldigt, väldigt mjuk. Men ni förstår nog. Gud, inte riktigt hur jag ska hålla en sån här dubbeländad borste. Det stör mig alltid lika mycket. Att jag, eftersom jag vill hålla, när jag använder foundation borstar så vill jag använda. Men du lille vän, kan du inte stå på din stol? Han har en egen pall här bredvid. Och kan han inte stå på den? Nej men jag vill hålla i utkanten på den här för att jag vill ha så mjukt resultat som möjligt. För att ju längre in ni håller på en borste så här, desto hårdare blir det ju. Eller vad man ska säga. Och då vill jag hålla ganska långt ut när det kommer till foundationen för att jag vill att den ska kännas airbrushed. Och jag gillade faktiskt den här bättre. Är det nu man ska gå tillbaka till såna här penslar? Det trodde ni aldrig att jag skulle tycka, va? Det är någon annan som använder det här som jag tittar på väldigt mycket, som använder paddle brushes väldigt mycket. Alltså jag vet inte vad man säger, paddle. Ja, men ni fattar, såna här platta penslar. Det är någon, men jag kommer inte ihåg vem det är. Jo, det är Shan XO. Vet ni vem hon är? En Nya Zeeland YouTuber, skitstor. Hon älskar, hon har ett eget borstmärke som heter XO Beauty. Och men gud, jag gillade typ den här bättre. Jag skulle behöva lite mer foundation kände jag. Okej, jag gillade faktiskt den här bättre än den här. Det jag inte tycker om den här dock är på näsan. Den är liksom lite för cylindrig, alltså rund helt enkelt, för att den här ska kunna göra snygga streck, eller vad man ska säga. Ska bara se. Men alltså jag gillar typ den här i kombination. Jag tror att det är för att jag är lite beroende utav. Vi kanske ska testa. Gud, jag är lite beroende av det här ni vet. Alltså den här kommer typ lyfta allting om jag testar. Men alltså, nej jag kan inte ens. Jag kan inte ens, men jag gillar det här lite bättre med den här mjuka. Gud, jag gillar nog den här ändå. Det är det här lite jag menar också när jag pratar första intryck på saker. Och det försöker jag alltid komma ihåg att säga, men det gör jag ju såklart inte eftersom jag gör väldigt mycket första intryck. Och det är ju att saker kan ändras över tid, vad man tycker. Och det här tror jag är en sån här typ av borste som jag skulle kunna lära mig att tycka väldigt bra om. För att alltså min bas ser jätte flawless ut, jättefin på alla sätt och vis. Och jag tror att det är mycket den här penselns fel, tänkte säga, tack vare den. Så jag gillar båda och båda känns i jättefin kvalitet. Vi kommer gå vidare med concealern och där kommer jag använda mest paddle brushen tror jag.
Sa jag ens vad jag använder för concealer? Jag använder Essence Camouflage Matte Concealer som är en jättefavorit hos mig. Också jättebillig. Jag fick ta bort concealern bara en sväng. Och det är för att jag hade en ögonkräm, jag testade en ny idag. Vi kan prata mer om den vid ett annat tillfälle. Och den funkar inget bra med den här. Så vi testar med paddle brushen. Jag vet inte hur man ska säga det. Den här platta jävla penseln. Och lägger ut concealern all over my face. Nu funkar det i alla fall mycket bättre. Alltså den här är rätt jävla vass, ska jag berätta, de här hårstråna. Alltså när, nu när det blev mycket produkt på, eller mycket eller vad man ska säga, så är den rätt såhär stabby. I don't like that. Här är ännu mer ögonkräm som har korvat sig. Det är som sagt inte foundationen eller så, vill jag verkligen säga. Det är den där ögonkrämen. Screw you. Jag ska bara testa och se vad som händer om jag gör med den här. Gud, jag tror fan att jag gillar den här bättre. Den var inte alls dum, hörni. Den här penseln, 10 av 10 skulle jag kunna tänka mig att använda den igen. Den här gillar jag faktiskt verkligen. Den här, som jag gick in med inställningen, jag kommer nog inte tycka om, till jag tycker lite om den, och nu tycker jag mycket om den. Nej, den här var jättefin. Den här tycker jag är jättebra. Den här är inte dålig, men det gör ju lite så här, det gör ju ont och då vill inte jag använda den. Så, nej, den får skippas. Den här däremot, I really like it. Kul att jag trodde att jag skulle gilla den här, inte den här, och så blev det tvärtom. Så, foundationborste mässigt. Ta den stora kabuken, det tycker jag verkligen. Den är billig. 30 spänn. Riktigt mjuk, hoppas den håller upp under tvätt. Jag ska testa det sen. Så får vi se. Jag börjar med att sätta under ögonen och det med en puderpuff, för det gör jag alltid. Sen ska vi sätta resten av ansiktet med en av penslarna. Och jag kommer använda idag ett billigt puder. Och det här är Ready Set Smooth av Barry M. Och det här är en Translucent Loose Powder. Så jag sätter med puff som sagt under ögonen. Okej, okay, då tar vi powder brush då. Doppa lite i pudret. Och så sätter vi lite här också. Framförallt, för det första vill jag slå bort runt ögonen. För jag vill inte ha överblivet liksom på mitt ansikte så att det bakar hela dagen direkt. Not my thing. Men jag kommer sätta lite främst i T-zonen. Och här på hakan. Jättemjuk. Känns också bra i handen, ligger bra. Som sagt, jag vet inte varför, men jag tycker typ att de är kortaste laget. Jag vet inte om det är för att jag brukar använda typ Smashbox som är liksom en 50 miljoner meter längre liksom. Jag vet inte om det är det som gör det, men de känns bara lite små i handen. Men det är väl också en vanlig grej alltid när man byter mellan märken liksom. Solpudret som jag kommer använda är bronzing powder ifrån The Body Shop. Det här är färgen 01. För ett tag sedan gjorde jag slut på min, så jag har precis öppnat en ny. Det här blir första gången. Det här är min absoluta favorit. Nej, men det säger jag mycket, men den här älskar jag till döds. Så jävla bra. Då ska vi se hur den här känns nu då. Oh, jag gillar att den inte var för stor. Alltså vanligtvis så älskar jag ju väldigt väldigt stora bronzerborstar, typ sån här. För att jag tycker att det applicerar så fort. Men jag måste säga att jag gillar storleken, alltså den är jättemjuk, applicerar saker jättefint. Det här är också en produkt som jag kan väldigt väldigt bra, har använt väldigt väldigt länge, väldigt väldigt mycket. Jag vet precis hur den ska applicera. Jag har glömt bort, eller jag har inte glömt bort, men jag vet hur mycket jag älskar den här, den är så bra. Den här penseln kändes också jättebra. Den här tror jag kanske känns bäst med första intryck hittills. Alltså som sagt, I'm all about det här livet, men frågan är, den här känns ändå bäst hittills. Vad ska jag applicera min highlighter med? Är frågan nu. Love it. Jag tar också ett rouge från Pixi. Det här är deras Fresh Face Blush i Peach Rose. Som jag älskar. Och då den här lite mer snedställda penseln. Jag tror att jag kan använda den här till highlight lite sen. Använda sidan så. Men nu använder jag toppen på borsten. Glöm bort hur den här pigmenterade den här var. Det här är också en perfekt storlek för rouge-borste. I like this. De här två, bronsen och rouge, om ni går förbi en Lidl, de här borde ni definitivt köpa. Alltså definitivt. Åh, älskar också det här rouget, så jävla fint. Vi ska ta fram en gammal going idag och det här är Sleek's Solstice Palette. Oj, vad är den är.
Det enda jag inte gillar är att locket stannar här, jag vill bryta upp det. Jag kommer blanda de här två nedre. Jag vet inte, men helvete. Jag vet inte, jag använder väl sidan utav den här rougepenseln. Ja, det funkade ju alldeles utmärkt. Oh, Sleek, you killing me. Alltså den här paletten, hörni. Jag vet inte ens tänka på hur gammal den här är i min kollektion. Men det spelar ingen roll, så länge den applicerar. Så applicerar den. Kolla. Okej. Okay. This brush, I really like. So far, these three, really good. Det här är ju liksom också, det här är 90 spänn. Jag, alltså... Du får inte ens en pensel på Kicks för det, förstår ni? Så för den sakens skull, sjukt, sjukt bra. Alltså, sjukt bra, måste jag. Sjukt mycket säga. Vi ska testa lite ögonbryn och jag kommer då testa den här lilla. Som sagt, jag hade önskat att det var en liten spoolie här. Vi ska se här, jag behöver börja med att borsta upp mina bryn. Alla mina brynpenslar har inte det, så att det är inte så att jag... är så här världens, alltså att det är värsta dealbreaken, definitivt inte. Och sen har jag väldigt mörka bryn nu, för jag har gjort en brow lamination här på kanalen faktiskt. Den börjar jag släppa nu, det är dags att göra om den om jag känner att jag vill det, och det känner jag att jag kommer vilja. Men de är väldigt de är väldigt mörka nu, för jag färgade dem bara här om dag än. Så jag kanske inte behöver fylla i dem så mycket, men jag gör den då för den här videons skull. Och det här är alltså den snedställda då med en sån här liten puff på, och jag kommer använda min eyebrow kit, chupole, vad heter den? Eyebrow stylist set från Essence, som jag avgudar. Jag använder aldrig någonting annat än själva pudrarna, men så jävla bra verkligen. Så jag kommer ta den mörkare delen idag. Och så behöver jag en pensel givetvis. Ja, behöver en spegel. Den är väldigt, väldigt mjuk. Den är också ganska fet. I mina bryn, som jag har väldigt mycket bryn, de är väldigt mörka, då är inte det hela världen. Jag tror inte att det här är en ny Holy Grail-pensel, varken för mig eller för er. Jag kommer säkert ha kvar den, för att jag har inte så många såna här svampapplikationer eller applikatorer, och de är inte... Åh, vilket jävla bra bryn. Men de är bra att ha typ när man jobbar med glitter och så, ändå. Jag hade ju kunnat göra något sånt här i den här videon givetvis, men jag känner att det blir lite bara överflödigt, som att jag bara snackar för snackandets skull. Och det gör jag så mycket ändå. Okej, men alltså, det är inte en dålig pensel. Om man vill ha en asbillig, lättillgänglig brynpensel vid klockan 22 innan man ska på klubben. Definitivt. Är den bästa jag har använt? Absolut inte. Den är ganska, alltså, jag vet inte om ni ser, men den är ganska mjuk och den är ganska fet. Men den är följsam. Och den gör det den ska. Använder man skugga på det här sättet som jag gör, så tror jag att man kommer tycka om den helt okej. Men överlag så tycker jag också nog att det är nog någonting att slippa. Men det är också personlig preferens. Jag älskar den här bryngrejen förresten från Essence. Men wow, vad dålig fucking förpackning. Vad har vi kvar? Har vi ingenting kvar? Jo, jag slänger i lite bryngelé, och det är också från Essence. Det är också en solklar favorit, som ni vet, om ni följer mig på kanalen. För att jag vill ändå ha det här lite mer bushy. Som sagt, numera kan jag inte bara borsta upp hårstråna. Så mycket har laminationen lagt sig. Men eftersom man inte ska blöta de första typ, några säger 24 timmar, andra 48, så kan jag inte göra den när som helst. Men jag ska göra om den, tänkte jag, för att I really want it. Men där har ni resultatet, hörni. Alltså det är bara mitt basmakeup. Det är egentligen vinnare från Lidl. De här fyra, de här, alltså puderborsten, rougeborsten, foundationborsten och den här som jag tror kommer vara grym till cut creases, de får en stor tumme upp, och den här gissar jag lite på då, men alltså jag har stora förhoppningar. Jag skippar den platta penseln för att den gjorde ont mest, och att jag tycker att den var lite, det tog lite längre tid att applicera ändå än med den platta, och eller med den kabukin liksom. Och sedan så måste jag ändå säga skipp på den här, även om den har den här och så. Alltså den här har vi ju hemma på något vänster. Men det funkar ändå, tycker jag. Så, jättekul att testa så här billiga penslar. Är det någonting som ni är sugna på att testa? Säg gärna till.
se till ifall ni är sugna på att köpa dem. Som sagt, det finns på Lidl. De här är alltså 30, 30, 30, 20 spänn. Det är typ ingenting. Det är som hittat svampen för fan. Köp för fan inte svampen. Den kommer jag direkt slänga i papperskorgen. Eller jag kanske lägger den i min SFX-låda förresten. För att om det är någon gång man behöver typ applicera blod och sånt, så kan jag lika bra använda upp den. Men tack så mycket, nu slängde jag ner saker igen. Standard. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera, gilla, lämna en tumme upp, allt det där, så blir jag jätteglad. Ha en fin dag, hejdå!